Oh fuck, jag hinner inte se någonting för du förstör ju mitt värde. Det är ju katastrof mycket kaos going on. Men alltså, det är ju, jag har ju, det är svårt. Jag ser ju inte vad jag gör. Okej, jag kommer till dig för jag vet inte om det... Ja, nej men det är bra för jag laggar inte tillräckligt. Snälla kom. Snälla kom hit. Nej. Jag är död, jag är död. Vad du är dålig. Jag är död. Vad du är dålig. Hur kass är du? Nej, du är inte! Nej! Jag flög ju bort! Jag är ju så jag har till! Ja! Jag har en till ändå. Vet du hur svårt det är att dodgea med svarta hålen när det är NFS? Jo, nu fan. Niklas, det här, nu har du ju redeemat. Ja men jag gör ju... NEJ! Man ska inte säga någonting! Man ska ju vara tyst. Så jävla dålig. Så fucking jävla dålig.